Hej småbilarna, vilken härlig dag att åka till stranden på. Vad är det lille Tom? Har du sett något? En haj? Det är omöjligt. Det borde inte finnas hajar nära Vilköping. Jag tror du har rätt lille Tom. Småbilarna, backa bort från stranden. Vi behöver få hjälp. Jag förstår verkligen att du inte vill vara här längre. Kanske kan du kalla på bilpatrullen istället? Hej killar! Ni kommer inte att tro det, men en haj har synts nära stranden och småbilarna är där. Kan ni hjälpa oss? Kanon! Nu åker vi! Titta! Det är bilpatrullen. De kan hjälpa oss att bli av med hajen. Nej Matt, det är inget skämt. Småbilarna såg hajen, eller hur? Bra idé, Frank. Hector, kan du flyga över havet och leta efter hajen? Där är den! Vi berättar för de andra. Killar, Hector såg hajen. Den är lite längre ut från stranden. Småbilarna, vänta här. Bilpatrullen tar hand om det här. Vad är det, Matt? Är det inte en haj? Katie! Men vad gör du här? Och varför är du klädd som en haj? Har du varit på Toms målarverkstad för en förvandling? Men varför är du i floden? Så du skulle bara spegla dig i fönstret och köra av vägen av misstag? Och landade i floden? Jösses, men jag är säker på att bilpatrullen kan hjälpa dig. Bra idé, Frank. Vi använder din krok för att få upp Katie. Snyggt jobbat, Frank. Titta småbilarna, hajen var bara Katie. Det är okej att bada igen. Du har rätt lille Tom. Katie, det är bäst att du åker tillbaka till Tom, men till hans biltvätt den här gången. Tack för all hjälp, bilpatrullen. Hej då allihopa! Vi ses snart. Bilpatrullen! God morgon Matt! Hur är det med dig idag?
är det din födelsedag? Ska du ut och patrullera? Du borde kanske få det där blodljuset fixat först. Det har varit trasigt ett tag, eller hur? Frank kanske har ett över som du kan använda så länge. Nu är vi framme vid brandstationen. Åh, titta! Där är Frank. Åh, jösses. Frank kan inte låna ut sitt blodljus till Matt eftersom han har tappat sitt och hans reservljus är trasigt. Vilken slump. Du, Matt! Kanske ambulansen Amber har ett reserv? Eller så kanske hon kan låna ut sitt blodljus. Åh, vad trevligt! Frank vill följa med dig. Härligt, där är Amber. Och hon har ett blodljus. Här kommer Matt och Frank. Men varför ser Frank så bekymrad ut? Mats blodljus är trasigt och han behöver ett för att kunna patrullera. Kanske kan du låna honom ditt eftersom det är hans födelsedag, Amber? Wow, Amber har bråttom. Jag antar att hon behöver sitt blodljus om hon har ett larm att åka ut på. Men vi kan besöka Tom. Jag är säker på att han har ett extra blodljus någonstans i sin verkstad. Frank har rätt. Ni två bör nog dela på er medan ni båda letar efter ett reservblåljus och mötas vid polisstationen vid lunch. Hej Tom! Matt behöver ett nytt blåljus. Har du något? Va? Har du inga reservblåljus? Det var märkligt. Han hade verkligen bråttom, precis som alla andra i Bilköping idag. Åh, stackars Matt. Kom med! Det är fortfarande lite tid kvar innan du ska träffa Frank. Vi tar och tittar runt i staden. Det kanske finns någon annan som har ett extra blåljus. Titta Matt, klockan är nästan 12. Du bör nog åka tillbaka till polisstationen och möta Frank. Han kanske har goda nyheter. Det var märkligt. Frank är inte där. Var är alla idag? Åh, en överraskningsfest. Det måste vara därför alla hade så bråttom. Och titta på alla lyserna. Det är bara födelsedagsbarnet som inte har något. Vänta, det verkar som att dina vänner har någonting till dig, Matt. Men vad kan det vara? Det är ett nytt blåljus. Grattis på födelsedagen, Matt. Bilpatrullen. Bilköping är ju trygga händer idag, med Matt och Frank som patrullerar på gatorna. Ingen skulle få för sig att göra dumheter med de här killarna i närheten. Det verkar som att Matt har sett någonting misstänkt. Vänta lite, det där är ingen brottsling. Det är bärgningsbilen Tom. Men vad är det han tittar efter på sidogatan? Oh.
Åh nej! Någon har stulit ett parti helt nya hjul från Toms verkstad. Oroa dig inte, Tom. De här killarna kommer att hitta tjuven och få tillbaka dina hjul. Hörrni, vad är det där? Det ser ut som att det skulle kunna vara en hög med däck. Nej, det var bara en hög med lådor. Vad är det Frank sett? Däckspår. De måste ha gjorts av någon som kör snabbt. Som en tjuv. Den där lastbilen drar ett släp fullt med helt nya hjul. Det måste vara tjuven. Jakten har börjat. Skynda, han smiter. Du närmar dig honom, Matt. Bara fortsätt. Varför ser Matt glad ut? Det är Frank. Han måste ha gissat att tjuven skulle försöka smita på det här sättet. Japp, det är helt rätt, Sonny Jim. Du är fast. Och det enda stället du ska till nu är polisstationen. Wow, vilken jakt, killar! Och vad smart av dig att gissa att lastbilen skulle försöka smita sådär och blockera vägen för honom. Tom kommer att bli så glad. Apropå Tom, här är han! Det är okej, Tom. Han ska ingenstans. Men nu när Matt och Frank får tillbaka dina hjul, kan du fortsätta att se till att alla håller sig på vägen här i Bilköping. Kanonbra jobbat, killar! Åh nej, Susie. Någon har varit slarvig och kört omkull soptunnan. Det är skräp över hela stranden. Vem som än gjorde det har förstört hela stranden. Kanonbra idé. Bilpatrullen kan hjälpa oss att hitta den som skräpat ner. Hej killar!
Vi behöver er hjälp och det snabbt. Någon har kört omkull soptunnorna på stranden och förstört den för alla andra. Kan ni hitta busen som gjorde det? Kanon! Tack för att ni kom, bilpatrullen. Som ni kan se är stranden helt förstörd. Och vi behöver er hjälp med att hitta den som gjort det och stoppa honom. Bra idé. Hector ska patrullera längs strandkanten. Matt undersöker den norra sidan av stranden. Och Frank kikar på den södra bryggan. Oroa dig inte, Susie. Bilpatrullen har koll på det här. Har du sett någon som kört omkull soptunnor på stranden, Bobby? Njuter ni av en fotbollsmatch, Kristoffer och Billy? Ni har möjligen inte sett vem som kört omkull soptunnor på stranden. Då får vi fortsätta leta. Åh, hej Dan. Vilken underbar dag, inte sant? Bundrar du havet? Frank letar efter någon som kört omkull soptunnor och skräpat ner stranden för alla andra. Har du sett någon? Det är en bra idé, Frank. Om vi inte kan hitta den som gjorde det, kan vi i alla fall städa upp på stranden och göra den fin igen. Wow, stranden ser kanonfin ut. Det är viktigt att alltid städa upp efter sig, var man än är. I parken, hemma och självklart på stranden. Ja, det är verkligen synd att vi inte fick tag i den som gjorde det. Dan, är det du som skräpar ner? Det är okej. Det var en olycka. Sånt händer. Bilpatrullen. Hej Tom. Hej lille Tom. Det verkar som att ni har haft en trevlig campingtur över veckoslutet. Grillade ni marshmallows? Det ser jättegott ut. Ni har haft en dag full av frisk luft, killar. Ska ni inte lägga er snart? Lille Tom vill koppla av vid elden lite längre. Uh-huh.
Åh, jösses, det börjar blåsa rejält. Ta det försiktigt, lille Tom. Elden har spridit sig. Kör bort från lägerelden, snabbt. Tom, vakna. Lägerelden har spridit sig och rör sig mot ditt tält. Oroa dig inte, Tom. Vi ska få ut dig. Kom igen, lille Tom. Vi ringer efter bilpatrullen. Hej killar! En eld har brutit ut vid lägerplatsen där Tom och lille Tom kampar. Tom sitter fast i tältet. Kan ni hjälpa dem? Härligt! Nu åker vi! Skynda er! Följ Hector. Han leder vägen till lägerplatsen genom att följa röken från elden. Oroa dig inte, lille Tom. Bilpatrullen är här. Ta och backa lite. Man ska alltid hålla sig långt ifrån eld. Den är jättefarlig. Matt, hur ska vi få ut Tom ur tältet när flammorna är så höga? Jättebra idé, Matt. Du kan dra iväg tältet från elden och sedan försöka få ut Tom. Nu ska vi se vad problemet är med dragkedjan. Tältet och dragkedjan har börjat smälta. Det är därför Tom inte kan ta sig ut. Matt föreslår att vi använder en liten skruvmejsel om du har någon med dig i tältet. Om du sticker hål på tältet så kan vi riva upp det och få ut dig. Bra idé, Matt. Snyggt jobbat, Tom. Du är fri. Du var verkligen modig, lille Tom. Bra gjort att ringa efter bilpatrullen. Så där. Elden är helt släckt. Tack vare dig, Frank. Tack, bilpatrullen. Tom och lille Tom är i säkerhet och kan åka hem till sin verkstad ikväll. Ni kanske kan spara idén med lägerelden och marshmallows till en dag då du inte blåser så mycket, killar. Hej då allihopa! Vi ses nästa gång.